Det här är lite av ett drömavsnitt för mig. Jag har ju försökt få till en träff med den här damen i 7-8 år. Men, men äntligen så lyckades vi få till det. Ja. Och inte nog med det, jag fick med min kollega Silla Eriksson från Kristna Datingpodden också. Tommy ligger hemma i sin källare och småsover medan jag och Silla här i Stockholm och ska träffa Elise Lindqvist, även känd som Ängen på Malmskillnadsgatan. Och i den här serien på Tal om Gud så träffar vi människor som har levt ett tag, oftast, för att prata om hur deras vandring med Gud ser ut. Vi vill ju gärna komma ifrån den här teoretiska gudsbilden och istället utgå från erfarenhet. För att tanken är någonstans att ingen av oss äger sanningen om vem Gud är. Men vi är alla förvaltare av gudsbilden. Så att genom att Silla delar med sig av sina gudserfarenheter till mig och jag delar med mig av mina till henne och vi delar med dig, så växer vår gemensamma förståelse av vem Gud är. Jag hade en lärare på Örebro Missionsskola som hette Josef Bergdahl som brukade beskriva Gud så här, att men nu, P.O. Lägg ner det där med apologetiken. Den bygger på att ni förstår Gud. Det gör ni inte. Gud är som att ta ett sånt... Ja, det här kan vi prata om lite senare. Det är lite ett nytt projekt som Elise håller på med. Men det är som att ta ett papper och sticka hål i det med en liten knappnål och sen titta runt och tro att man ser och förstår världen. Gud är när man ser världen utan det där lilla hålet. Men jag tänker, ifall jag har mitt lilla knapphål, Silla har sitt knapphål och Elisa sitt knapphål, och att vi kristna blir mer duktiga på att berätta för varandra om våra subjektiva personliga gudsmöten, så ökar det vår gemensamma resa tillsammans med Gud och vår närhet och förståelse av honom. Så att Elis, idag tänkte vi prata lite grann med fokus just på hur din vandring tillsammans med Jesus har sett ut genom livet. De flesta av våra tittare känner väl kanske till din bakgrund. Men annars kan du kanske sammanfatta den lite kort, så på 5-10 minuter. Så att man vet vem du är ifall man mot all förmodan har undgått det. Ja. Ja, alltså man kan alltså göra någonting kort utav någonting, en livshistoria. Vi får aldrig glömma, eller du och sin, man får aldrig glömma att, och du också. Jag är faktiskt snart 85 år. Och under alla mina år så har det varit både si och så med. Min vandring med Jesus kom ju då maj månad 94. Jag kände inte igen honom, jag visste inte vem han var. Jag hade aldrig hört talas om honom. Kanske man har pratat, men jag har inte förstått. När man då ser bakåt i tiden och varför som jag berättar så öppet idag, det beror ju på att Jesus har helat mig i både ande, kropp och själ. Han har gett mig ett helt nytt liv. Han har gett mig någonting som jag aldrig har kunnat drömma om att det fanns. Att jag blev ju sexuellt utnyttjad redan när jag är 5 år. Och här får jag veta, som litet barn får jag veta, att sex, det gör man med barn och med djur. Att uppleva det under barndomen. Och min pappa, vill jag bara poängtera, min pappa älskade jag. Min pappa skadade aldrig mig. Min pappa var min trygghet. Han var han som jag har kunnat få sitta i hans knä och han har omfamnat mig. Men annars har det inte funnits den kärleken. Och jag, med brist på kärlek och brist på att bli behandlad illa sexuellt, så skapade jag mig själv en självbild. Då blev jag att jag är ful. Jag är efterbliven. Det är redan i skolåldern så får jag veta att jag är ful, efterbliven. Min magister, på vissa raster så använde han mig till sex. Och här skapar jag ju mig en bild av att jag är ingenting. Jag är ful. Och med den självbilden gick jag med och skadade mig själv också.
Så skolarbetet, jag blev efter i skolan. Och det var ingenting som jag upplevde som något fint. Jag har inga minnen av fina somrar, jular, julafton. Sen när jag är barn och upp i vuxentiden har jag inget minne av. En psykolog har sagt till mig så här att jag ska inte gräva för mycket i det. Utan det finns möjligheter då liksom att bearbeta det. Men när jag hade blivit våldtagen så mycket och behandlad så illa. Så redan vid säger jag är 7 år vill jag minnas. Där är det en familj som tar emot mig för att ge mig mat. Min mamma och pappa arbetade ju. Och då är det ju precis som det är idag. Att man har, vad heter förskola eller heter dagmamma eller vad man har. Och då vill ju min mamma och pappa att jag skulle få äta mat. Men det de inte visste om, det var att efter vi har ätit så var det farbror som tar mig till sängen och gör sex med mig. Tanten hon tittar på och gnuggar sin kropp och gör konstiga rörelser med kroppen. Och jag förstår ingenting. Jag ligger hukad och farbror använder mig i sex. Ja, det gör ont och jag kan inte förstå varför hon smeker kroppen och varför hon ler emot mig. Jag lämnar farbror i sängen och ska, det här är minnen som jag aldrig glömmer. Men man är, blir på något sätt så blir man försonad med den här skammen. Och här börjar ju skammen och skulden att finnas in i min kropp. Därför det var mitt fel, därför gjorde de min kropp illa. Det tillät jag ju det, det var ju mitt fel. När jag ska gå förbi den här tanten i sängkanten. Så glömmer jag inte, jag kan än idag ta till mig doften av en liten brun papperspåse som var så vikt och fint i kanten så där. Och i botten så låg det lite godis. Hon skakar den framför mina ögon. Hon säger till mig, om du berättar vad vi gör med dig, då ska jag döda dig. Så jag är 7 år, jag hade inte börjat skolan ens en gång. Mm. Men här får jag då en sån självbild och jag hatade min kropp och jag tyckte jag ville göra bort, jag ville ta bort. Jag ville inte ha min kropp. Och jag gjorde väl försök för att försöka att göra, ta bort min kropp också. Men det fortsatte och fortsatte tills jag då är 10 år då jag förlorar min pappa genom en. Jag kan än idag inte berätta vad som händer. Men det var så hemskt att få se min älskade pappa dö. Det var då att mamma ville skilja sig från min pappa, då är jag 10 år. Och det var hemskt. Så jag blev körd till en annan person, jag minns inte alls, det bara återberättas. Men blev körd då till en annan familj. Och tanten, jag är 10 år. Och om du tänker på det, 10 år. Och tanten jag ska komma till, eller familjen, henne är jag livrädd för. Och henne kallade jag för häxa. Vad gör häxa, tror du? Jo, när jag kommer dit jag är rädd. Jag får en madrass så jag kan ligga på golvet. Och sedan så får jag mat. Och när jag har ätit maten så tar hon mig till sängen och skadar mitt underliv. Ta nålar och så sticker hon i rumpan och så säger jag ska ta ut alla maskar, sa hon. Alltså det var så grymt. Och jag teg. Och här hade jag lärt mig att stänga av alla känslor. Och då har man förklarat hjärnan fungerar så att när det sker hemska så skyddar den här mekanismen att jag inte blir tokig. Men det här var fruktansvärt. Och sen kom jag tillbaka till min mamma och då hade hon ju då sin nya, min andra pappa då som man säger. Och han var ju alkoholist. Så jag är 10 år till jag är 14 år, då får jag vara med och se hur alkoholen förstör. Förstör en människa. Han åt svart skokräm på smörgås. Han åt svart skokräm på smörgås, ja. Och han drack tesprit. Han sniffade. Han brände brännvin. Han sålde brännvin. Och jag var med hela tiden i det här.
Och han skulle skjuta mig en gång och strypa mig en gång. Det var många grejer som hände, men två berättelser jag bara berättar om. Ja. När han skulle skjuta mig och när han skulle... Han fick se, han fick hallucinationer. Han kröp på golvet, jag är ensam hemma med honom. Och så sedan så ser jag hur han tar upp lilljäveln som han kallade för. Och här har vi en lilljävel och så ströp han lilljäveln. Och där slänger jag huvudet och där slänger jag kroppen. Och jag tyckte, jag är så rädd så jag sitter så paralyserad på stolen. Och tycker att huvudet rullar iväg och jag tycker kroppen dunkar iväg. Och sen så han, fick han syn på mig då, här sitter också en lilljävel. Och så kommer han och tar ett strypgrepp om mig och så börjar han att dra. Och så förlorar jag. Ja, jag minns inte, jag försvimmar eller någonting. Men kommer till sans och rymmer. Då sticker jag hemifrån. Men kom tillbaka igen och så vidare. Det är en annan grej då. Men att bära med sig den här otäcka händelsen. Att icke vara älskad. Att inte vara någon. Jag finns inte till. Jag är bara en skräphög. Att det här barnet det odlades i mig. Att jag är ful, efterbliven. Magistern kallar mig för ful och efterbliven. Men använder mig till sex, då dög jag. Att det här gör ju inte att man känner att man är älskad, att jag är någon. Jag blev aldrig bekräftad. Jag fick aldrig veta att jag överhuvudtaget fanns när jag var fin. Mm. Jag rymmer, då tycker jag är 14 år, då rymmer jag hemifrån. Och då tycker jag att jag är jätteduktig. Att jag överhuvudtaget vågade. Det fanns inte på min tid, glöm inte bort min ålder nu. På min tid så fanns inte det. Tunnelbanor och jag bodde överhuvudtaget inte. Jag bodde långt, långt borta, långt ifrån. Jag bodde i Sverige och jag berättar aldrig varifrån jag kommer. Men här kommer det en buss. Och det går inga bussar. Man får gå eller cykla om man ska någonstans. Här kommer en buss som hämtar och så bara kommer jag in och så hämtar upp mig. Och jag åker, jag vet inte hur... Bara svaga minnen av att jag går långt bak i bussen. Och så sedan så stannar chauffören och säger att nu kan du gå av. Mm. Och här, det här är nu idag. Så jag är säker på att jag har haft Herren med mig hela tiden. Min himmelske fader har bara lyft mig upp. Han har sett till att jag har fått vara med om. Jag inte vet, det vet jag inte om jag säger fel. Men han har varit med mig från födseln. Mm. Därför så föddes jag med... Får man säga sånt i rutan? Därför så föddes jag med lite jädra ranamma. Jag var en krut-tjej eller krutgumma som jag är idag. För stackars dig som vågar gå på mig. Då du, får du se den där ilskna som kommer över mig. Men här är det precis som... Du kan gå av nu och så kommer jag till ett stort hus. Och jag bara står där. Och vet du varför jag berättar om det här nu? Varför jag tror att Herren har varit med mig. Mm. Så när jag står och tittar på det här huset. Så vänder jag mig mot för att se vad bussen tog vägen. Vet du vad som jag ser? Och du står och läser om i Bibeln. För kan du läsa i Bibeln? För då kom det som ett stort mål runt bussen. Så jag bara ser hur bussen är inne. Som mitt mål. Och så försvann. Det står i Bibeln. Jajamensan. Så därför så vet jag att Herren har varit med mig hela vägen. Och så kom jag in i kaféet där. Och jag visste inte att det var ett kafé. Men där blev jag mottagen så väldigt fint. Så den där kvinnan som började tala med mig. Tänk efter nu vad jag säger nu. 14 år är jag. Hur såg jag ut när jag kom och den där kvinnan i kaféet mötte mig? Och hon var mycket vänlig och så sedan så tar hon mig i handen och leder mig in i köket. Och vad är det hon gör? Hon börjar klä mig. Så jag står där, om du nu lyssnar noga vad jag har berättat om. Jag står här och jag bara står där därför jag var van. När uppvuxna människor sa till mig, klä av dig, dra ner byxorna på och lägg dig i sängen. Då gjorde jag det. Och då stod jag där bara. Så jag står här helt naken mitt framför en främmande kvinna. Och mina första tankar, det här är viktigt. Det är jätteviktigt det jag säger nu.
Det första mina tankar i huvudet det var, jaså, ja, det ska vara så här också. Jag var helt så här. Jag trodde jag skulle komma till något annat. Men det gjorde jag ju också. För hon tog mig in i badrummet och började bada mig. För jag trodde att när hon hade klätt av mig naken, då skulle hon lägga mig i sängen. Och så kommer farbror och gör sex med mig. Du vet vad sjuk jag är i huvudet. 14 år. Helt sjukt. Hur kan man tänka så? Och det gjorde jag. Men hon badade mig. Hon var så fin. Och hon var så tvåla in mig. Och du vet, jag bara njöt när jag låg i det där gömmorna badvattnet. Och håret ska vi inte prata om. Hon var så försiktig. Jag var van vid hur man gör när man skrubbar barn. Då tar man fram rotborsten och så börjar man att gni. För man måste ju tvätta skiten av ungen. Så var det. Och här vet du, jag njöt, jag ville inte att det skulle sluta, men det var ju tvungen. Och så fick jag jättefina kläder. Då hade de två barn, två flickor, jättefina. Och då fick jag, du vet, åh vad fin jag var. Här började det lite grann. Men titta, jag är ju lite fin ändå. Och så får jag börja lära mig att koka kaffe. Och jag brukar alltid säga det när jag är på kvinnofrukostar och så. Då säger jag till kvinnorna, vet ni det kvinnor ni som kokar kaffe? Jag är Sveriges duktigaste kaffekokerska. För jag har fått lära mig att koka kaffe sedan jag var 14 år. Och det är så roligt. Och så sedan fick jag lära mig och när kunder kom och så där vidare. Sen kommer det någonting. Jag längtar efter min pappa. Upplever den här smärtan av att se sin pappa dö. Upplever det här fruktansvärt att inte ha någon pappa. Det var en stor smärta här i min kropp. Och så att jag är ful. Men familjen här, de gjorde mig aldrig illa. Utan de såg alltid till att jag mådde bra och sådär. Och så möter jag en kvinna i skogen. Och här är det precis som det sker idag. Så jag säger, det har inte skett någonting. Från det är 16 år till det här 85 år snart. Här är en kvinna som jag förstår idag. Att hon har studerat mig. Kommer fram till mig och så säger hon till mig så här, åh vad du är söt. Jag fick en, jag bara sög in orden. Jag är söt. Det är 16 år för första gången jag hör. Jag blev blixtkär i henne. För du hade fått höra att du var ful under hela. Ja, alltid vet att jag är ful. Och hon, första orden hon säger. Och sen så möttes vi på några, jag minns inte så noga. Men på olika sätt. Och sen till slut så flyttade jag hem till henne. Ja, och sedan, jag var överlycklig för det blev min låtsas mamma. Hur gammal var hon? Jag gissar att hon, jag vet ju inte, jag är ju 16 år. Hon var ju vuxen såklart. Ja, och hon blev min låtsas mamma. Och hon var ju så snäll emot mig. Och det tycker jag ni som lyssnar att det här är jätteviktigt. Hur man gör för att locka in unga flickor in i prostitution som jag blev. Sen så lärde hon mig hur jag skulle stå, hur jag skulle gå och hur jag skulle hålla mina händer. Och det här var viktigt. Och så säger hon till mig en dag. Nu Elise, är det dags för dig att börja arbeta för mig. Och jag säger, jag gör allt för dig. Jag älskar dig, du är så snäll mot mig. Och hon uppmuntrar mig, jag hade aldrig fått uppskattning. Du är så duktig Elise, vad duktig du är när du gör så här med kroppen. Åh vad du kan, gör lite mer utav det där. Och jag blir ju avancerad. Och då frågar jag, vad ska jag jobba med? Jag ska sälja dig till män. Som 16-åring säljs jag till prostitution. Jag har läst om att det är ganska vanligt till bergångssätt än idag att pojkvänner säger att de har skulder till kriminella personer och ber och flickvänner att hjälpa dem för att annars blir de skadade. Så. Och de här personerna älskar ju den andra personen så att då gör de ju det för att
skydda den och hjälpa den så. Och sen blir det värre och värre tills de till slut är instängda i en lägenhet. Nu som sagt, jag har inte träffat de här personerna personligen så att det är hörsägen så. Men... Mm. Sen jobbade hon och jag lydde allt det hon sa för att hon var verkligen snäll. Hon misshandlade aldrig mig som jag var van med. Hon talade om att jag var söt. Hon lärde mig att sminka mig. Hon lärde mig hur jag gör allt det här som jag har nytta av idag. Du ska inte gå så här utan just hålla min kropp och sådär. Mm. Och så sedan så jobbade hon och jag ihop. Och då betyder det alltså att det var en man som köper oss två. Mm. Och då ska hon och jag ha sex med varandra, vilket jag också hade. Mm. Och det ska jag tala om att det var inget som jag njöt av. Det var äckligt. Mm. Det var ruskigt, men jag fann mig i allt. Jag var så lydig. Mm. Och sen när mannen hade sett färdigt på oss, hur vi höll på att ha sex med varandra, och kryper han på oss två också. Mm. Och ha sex. Sista gången... Och jag började känna att nej, men det här är för äckligt. Jag vill inte. Jag vill inte här inne. Mm. Men jag var så beroende utav henne. Hon berömde ju mig. Hon talade om att jag var duktig. Jag hade aldrig fått reda på att jag överhuvudtaget var duktig. Här fick jag ju uppmuntran hela vägen. Mm. Och så var jag ensam i en bil och det här är smärtsamt. Men... Det sker även idag, det jag säger nu. Mm. Så det här är bara inte någonting som har hänt. Det fortsätter även år 2020. Mm. När jag hade klätt av mig i baksätet i bilen så började på med sex som jag hade lärt mig. Mycket avancerad var jag. Då tar han fram kniven och så sätter den kniven och halsen på mig. Mm. Jag känner spetsen och så ska han börja skära. För han vill alltså se blod samtidigt som han har sex med mig. Mm. Den här stunden, den här sekunden när detta sker. Då är det precis som någon lyfter upp den här stora tunga mannen ifrån min kropp. Och det här är ju ingen flott Mercedes du vet. Det är ju småbilar. Jag är ju liten, jag är ett barn. Mm. Fortfarande. Och kniven ramlar ner i golvet. Och hur jag kommer ut, det minns jag inte. Men det jag minns, det var att jag springer och får tag på min låtsasmamma. Hon var ju alltså då bordellmamma såklart. Ja, det var inte hon som du bodde hos? Jo. Ja. Caféet en helt har jag lämnat. Ja, det har du lämnat. Ja. Ja, men här har jag fått min låtsasmamma. Ja, okay. Hon var ju bordellmamma. Mm. Men det fanns ju inte det orden då. Mm. Jag visste att det fanns flickor och sådär. Men jag var ju dökär i henne. Jag brydde mig inte om vad hon gjorde. Och då kom jag till henne, till min låtsasmamma, och så säger jag så här. Jag är rädd. Ska det vara så att man nästan ska dödas när man ska sälja sig? Jag vet inte hur jag ska våga vara med. Men min låtsasmamma, hon tog de här orden till sig. Hon tar mig bak i ryggen och leder mig bort till kökstrappan. Och så säger hon till mig ord som jag aldrig glömmer. Det är helt okej, Elise. Du kan gå. Och så slänger hon ner för trappan så jag dunkar ner i trapphuset där ut. Då blev jag hemlös. Jag hade ingenstans att bo. Så jag bodde ute, jag låg ute, jag sov ute, jag låg bland kartonger och sopor och vad det jag hittade. Jag gick till och med i soptunneln och letade efter mat. Så jag levde som hemlös. Men inte i flera år. En period som jag fick känna på hur det känns att leva som hemlös. Mm. Förstår du nu att Herren har varit med? Jag har inte blivit döda, jo jag har varit med. Kunnat dö flera gånger, men jag dog inte. Mm. Men här fick jag vara med. Men hon slänger ut mig. För nu är jag nu blir jag ju ingen inkomst. Nu blir det bara utgifter. Mm. Hon måste ge mig mat, hon måste ge mig kläder, hon måste sminka och så vidare. Det ville hon inte vara med om. Mm. Så det var bara ut med dig. Idag om jag skulle komma till en hallik som det heter idag. Mm. Om jag skulle komma till en hallik och säga jag vill inte vara med längre. Ja men det är ingen problem, då tar man ju bara bort mig. Mm. Så man är ingen människa, som kvinna är man ingen människa. Man är bara
en köttbit ungefär, upplever jag det ibland. Men här slutade jag med att sälja mig. Mm. Och årtalet det minns jag inte. Och sen, men sedan, var du ungefär 20 år nu eller? Ja, knappt. Jag var nog inte, jag minns inte just nu. Mm. Men här är jag med olika killar. Och alla killar som jag fick möta under de här åren till maj månad 94. De slog mig. Så jag kom ibland till sjukhus där man försökte, och som jag ibland säger, man försökte lappa ihop mig. Mm. Jag har varit med om psykisk tortyr. Och det är alltså fruktansvärt. Men jag har med mig det här idag. Idag när jag kan arbeta med tjejer som lider i detta träsk. Mm. Så att, att uppleva att man är ful som barn, att man inte blir sedd som barn och inte får känna ömhet och kramar som barn, då förlorar man mycket av sin barndom. Man som idag som vuxen och nu lite äldre, så ser jag det som att jag älskar att kramas. Det är min grej. Men sen när jag kom till behandlingshemmet, då var jag fruktansvärt nedgången. Jag hade ätit mycket hemsk medicin och drack ren brännvin. Jag gick till systemet och köpte en rejäl flaska brännvin. Och så drack jag direkt från flaskan. Till de hittade mig då i en lerpöl. Jag har legat i den där lerpölen ibland. Och där har människor stått och pinkat på mig. Och spottat på mig. Att uppleva det, se någon kille stå och pinka på mig när jag ligger full och full med spyor, och jag såg säkert inte något trevlig ut. Men ändå känna när urinen kommer på en och hur, känna hur spottklossarna kommer. Mm. Alltså, hur ska man då kunna känna att jag är en människa? Det var jag inte. Jag var absolut bara en skräphög, kan jag mig för. Och när då till slut maj månad kommer till ett behandlingshem genom en läkare som skrev en remiss. Och den här läkaren, tror jag, idag så tror jag att den här läkaren var kristen. Visste att jag skulle till en kristet ställe. Jag kommer dit och de hade vapen på mig, för jag var fruktansvärt farlig. Farlig för mig själv, farlig för de som bodde där. Så de hade vapen på mig. Och hat. Jag hade sån bitterhet och skam och skuld. Jag hade kramper i hela kroppen, alltså det var, och jag hatade, vet du, jag slogs och jag spottade på folk, jag sparkade på folk. Och var kommer du bara nära, vet du, så dyngade jag till. Alltså jag, och de kallade mig för igelkotten. Jag fick ett härligt namn, det gillar jag. Igelkotten kallade de mig för. Akta för igelkotten, hon är vanlig. Else the Hedgehog. Det var jätteroligt. Men jag tänkte inte så då, men nu. Men efteråt fick jag ju förklaring hur jag hade betett mig. Och då hade det kommit ett par som bodde i Stockholm. Jag är ju på ett helt annan ort nu. Men de bodde i Stockholm och då hade läkaren bett att de skulle komma. Då hade läkaren förklarat att jag en mycket så farlig eller otäck person här. Vi har fullt sjå och de hittade mig mitt i natten. Då hade jag tagit en penna och papper. Då hade jag letat upp en garderob på det hemmet. Och där hade jag satt gömt mig långt, långt in i garderoben. Där personalen till slut hittade mig. Då skulle jag ta livet av mig. Du vet, vilka känslor som jag hade, som jag tog med mig till det här behandlingshemmet. Alltså, och vilket tålamod. Och det här paret, de kommer i alla fall. Och då är han en man. Och kvinnan är en kvinna. Och jag sitter långt borta. För att det gick inte att få. Någon kunde inte sitta med mig och äta tillsammans med mig. För jag var för farlig. Och idag så har jag tänkt. Men hur såg jag ut då? Om man tänker efter. Att personalen, gästerna som fanns där, var rädd. Och att jag gick och spottade.
och hata. Och karan, du vet, gå med byxor, vet du, det var ju rena pesten. Och så kommer då det här paret. Och så kommer han gående sig mot mitt bord. Och då skriker jag med full hals och då svär jag. Jag svär som, jag hade bara svordomen. Jag visste inget annat tal. Jag svor och svor. Du drar du ändå, så svor jag. Så han stick. Och han var väldigt, han visste hur han skulle ta mig. Och förlåt. Och så gjorde han bara så. Och så backade han och tittade rakt in i mina ögon. Och så sedan då så var jag ju nöjd med att för han, den här pianisten som jag skriver om i boken, han hade jag spottat på och sparkat i rumpan, vet du, så här, bara dynga till, vet du, så där. Vad hemskt jag måste ha varit. Det måste ha varit helt sjukt. Och det blir man när man har mycket droger och mycket brännvin i sig. För mig hade. Och sen då till slut så sitter jag långt bort och så hör jag hur de sjunger. Och de sjunger om någon som heter Jesus. Och jag tror ju Jesus, ja, det är något namn, det är istället för Beatles eller någonting. Och de ser så glada ut och de står och sträcker händerna så här och ser så himla glada ut. Och helt plötsligt går jag fram till en kvinna. Vad äter du för medicin? De pillerna vill jag också ha. Så, och hon stirrar på. Ja, men jag äter ingen medicin. Så, ja, men du ser så glad ut, säger jag till henne. Och helt förskräckt. Ja, men vad har du för någonting då, säger jag till henne. Och då gör hon en gest. Det jag har. Och så sträcker hon upp handen emot taket. Det jag har. Det är Jesus Kristus i mitt hjärta. Ja, men nu har jag hamnat på sinnessjukhuset. Jag var helt övertygad. Jaha, ja, jag är ju på sinnessjukhuset. Du är sinnessjuk och det är jag med. Alltså den tanken hade jag. Och så sedan när de fortsatte sjunga då. Det här sker ju under några minuter. Så sker allt detta. Sen när de frågade om piller och att jag var sinnessjuk. Och då hade de förklarat för mig. Då hade jag stigit upp, tagit min hand, armen, gått emot pianisten. Och sagt ord som jag aldrig i hela mitt liv hört talas om. Vill du be för mig? Var fick jag de orden ifrån? Självklart därifrån, men det fattar jag inte då. Men pianisten, min andlige, som blev min andlige pappa, han förstod. Han reser sig upp, han tar inte på mig, för då hade nog smockan kommit. Utan han stod bara, och så började han. Jag hade ju bett att han skulle be, men jag fattade inte då vad han sa för någonting. Han bara mumlade måndag och han pratade Jesus mumlade om någonting. Ja, jag var ju sinnessjuk, så det var ju klart. Det var ju så självskrivet. Och så han är sinnessjuk också. Men här under hans bön så är det precis som värme kommer rakt ner i huvudet på mig. In i kroppen. Jag hade stått bara så här. Och bara känner denna enorma värme ut och ner i fötterna på mig. Och så helt plötsligt så vaknar jag till. Har jag varit här hela tiden? Vad har du gjort med mig för någonting? Frågar jag då pianisten. Jag har inte gjort någonting. Du ville jag skulle be för dig. Lugn, sansat, ingenting. Och titta mig i ögonen hela tiden. Men har jag verkligen varit här hela tiden? Och då hade jag sprungit där och känt på blommorna. Och känt på tyget och allt. Men har jag varit här hela tiden? Ja, hela tiden. Jag var blind, men nu jag ser. Det var precis som det här när man drar bort, vad heter, förlåten. Då var det precis som det här sega som jag gick innersluten i. Som en seg svart bubbla. Det var så segt, jag kunde inte ta mig någonstans. Men det var precis som det drogs bort. Och plötsligt får jag se det vackra stället. Jag såg människorna på riktigt. Här blev jag, här tog Jesus emot mig maj månad 94. Denna plats. Och sen blev då mina andliga föräldrar. Så då får jag min första bibel. Jag får alltså min familj, min mamma, min pappa.
Och min andlige pappa lever fortfarande, han är 97 år idag och vi har alltid koll på varandra. Min andlige mamma dog för ungefär 5 år och jag var vid hennes sida när hon tog sista andetaget. Men efter maj månad 94 så tog det ungefär ett år innan jag blev fri från knarket och brännvinnet. Det är inte bara att man snäpper med fingret och tror att nu är det bra. Det tog tid. Men min andliga familj, de hade tålamod med mig. För det hände kanske ett eller två gånger ungefär. Så föll jag tillbaka och då gick jag härifrån till systemet. Och köpte brännvin och drack. Och så tror jag att jag, det hörs inte när jag ringer till min andliga pappa. Men han hörde ju på en gång så glad. Han hörde direkt. Elise, vad har du gjort för någonting? Nej men vad menar jag? Jag har inte gjort någonting. Vadå? Men du Elise, ljug inte för mig. Jag hör att du har druckit. Ja, det har jag gjort. Jag har druckit. Ja, pappa, vad gör jag? Då ber vi. På den vägen blev det. Och det tog ungefär det året. Och så fick jag gå under ett halvår. Så gick jag i bibelskola med honom. Och min andliga mamma. De lärde mig vad till exempel MATT. Vad det betydde. Matteus. Allt det här fick jag gå igenom. Och så sa de till mig att jag skulle börja läsa i Nya testamentet och sådär. Och så var jag ju nyfiken så jag tänkte varför ska jag inte läsa gamla? Så jag började läsa gamla då. Och jag tyckte det var jättespännande. Så där har det börjat. Och sen så började jag med då att följa med ut till församlingar. Och börja vittna väldigt kort. Som idag är jag proklamant. Det går inte på helg på mig. Precis, det märker vi. Alltså det är det som är så häftigt. För att få tänka att jag har kommit ut med en bok. Med en bok där magistern sa att jag var efterbliven och ful. Idag har jag träffa drottningen 2 gånger. Vi ska ha ett tredje träff så småningom längre fram. Jag har fått varit i Rom och träffat påven. Jag måste bara fråga. Ja. Har ni offentliggjort den där hemligheten du visade? Nej. Okej, den kommer. Nej, det är absolut. Det är hemligt fortfarande. Det är hemligt. Och sedan så har jag varit i Rom då. Till exempel och fått träffa påven. Och jag har ju då min fina vän Rut Nordström. Hon har ju varit med i stort sett väldigt länge. Hon har stöttat mig, hon har hjälpt mig och stöttat mig och puffat på. Du kan, du är duktig, du kan. Men där man då ibland kommer, men jag vet inte, lilla barnet, jag vågar inte. Och jag tänker att jag har fått vart i Bryssel. Alltså komma till Bryssel, till EU-parlamentet. Och då hände det, jag tror ni båda två har varit med om där man fick hjärnsläpp. Det fick jag i EU-parlamentet. Då kom jag dit. Och Rut var med. Och jag skulle berätta för EU-parlamentet då att om sexhandeln i Sverige. Och hur det var på Malmskillnadsgatan. Och så hör jag kan inget språk. Så hör jag då att Elise Lindqvist, Sweden och sådär. Och så börjar då. Nu är ni, jag brukar leka ibland när jag är ute och berättar. Då brukar jag leka. Nu är ni EU-parlamentariker. Allihopa här nu. Då hör jag då så här. Ja, alla säger ja. Och så sen så kommer jag då ska berätta om sexhandeln för ni som är EU-parlamentariker. Och jag får prata svenska och får med översättning och så. Och så börjar jag säga, jag får hjärnsläpp. Dödstyst. Jag kan tänka mig att EU-parlamentarikern undrar vad du får för språk. Och jag fattar ingenting. Och Lars Adaktusson, han får jag lov att nämna tror jag. Lars Adaktusson, han satt en bit bort. Och han satt sig. Och så tänkte jag, nog väldigt bra det jag säger. Har ingen aning vad jag sa. Men jag vaknade till. Och då ser jag Lars. Och då visste jag inte vad jag hade sagt för någonting. Och så sa jag ber att få återkomma. Jo, att
när ni nu tar beslut, min högsta önskan så är, min högsta önskan det är att ni inom EU-parlamentet enhälligt fattar ett beslut om att all sexhandel inom hela EU ska förbjudas. Men, det är ju klart. Men jag vill bli kallad när jag är 90 år. Men ni ska veta, ni EU-parlamentariker, ni ska veta att om inte ni har fattat en beslut när jag är 90 år så vill jag bli kallad hit till EU-parlamentet när jag fyller 100 år. Då kanske ni har fattat ett beslut. Men det finns nedskrivet i EU. Det finns bokfört eller protokollfört. Att det finns ett förslag från Sverige, den här lilla som tappar förståndet. Prata i språk som de inte fattar. Alltså, du, jag är så glad över att här har Herren använt mig till så mycket. Och det har rest mig för varje gång. Så alla som är unga och känner sig nedtryckta och som deras unga kroppar används till fula saker. Det är förbjudet. Det är, du ska alltid säga, det är min kropp. Rör den inte. Det är min kropp. Och du som drömmer och sådär, brukar jag säga när jag är ute. Du som drömmer om att bli någonting, gör det. Låt dig inte hunsas. Låt dig inte tryckas ner. Utan gör det. För det har jag fått göra. Så att idag, och nu den här parollan, eller vad är korollan. Den har ju ställt till det väldigt mycket, så jag har inte fått att ut och res så mycket. Men nu börjar det ända. Så nu tror jag att man kan börja lätta på det. Men korollan har ställt till det, så nu när jag är... Karolan. Nu när jag är... Jag går fortfarande ut till min gata som är Malmskillnadsgatan. Där går jag fortfarande ut. Och jag, december månad, det är snart, december månad då är jag inne på mitt 26:e år. Varje fredag. Och här får jag möta flickorna som har upplevt samma sak som jag har berättat för er här. Exakt samma. För hallickarna är så utstuderade, de är så smarta. De vet precis hur de ska ta en vilsen ung flicka. Och så är det mycket på nätet nu, och nätet som ställer till det väldigt mycket. Och det är många av mina flickor som jobbar via nätet och även på Malmskillnadsgatan. Och då anstränger man sin kropp mycket mer, och man, döden är, ligger ju väldigt nära till hands. Så jag har haft två flickor som har dött i min famn av svåra skador. Som torskar då? Nej, heter inte torsk. Vad heter det? Förbjudet. Okej. Okay. Det får du ändra på, det heter kund. Kund, okej. Okay. Ja. Aldrig, för då blir tjejen och jag arga. Okej. Okay. Ja, det heter inte det, för att det är ju en fisk som är väldigt god egentligen. Jaha, okej. Och det har blivit ett skällsord. Ja. Och det är flickorna som har lärt mig att det heter kund. Det heter inte hora. Det heter prostituerad. Och de har lärt mig jättemycket under alla mina år. Hur jag ska hantera vissa saker. Och det är väldigt, det finns ju ingen som är kvar. Som sen jag började att gå och hjälpa flickorna på Malmskillnadsgatan. Men jag är glad för varje flicka, och jag har fått hjälp bort många flickor bort. De har kommit hem till sina egna hemländer till exempel. De har fått arbete, de har fått ett stadgat liv. Och jag jobbar också då en hel del med tjejer som har skyddat identitet. Och det är mycket svårare. Det är svårt med en tjej med skyddat identitet att gå igenom det här, och man måste vara väldigt försiktig. Och sen har jag funnits i flera år innanför fängelset, där jag får träffa killar och tjejer som sitter inne för de har gjort farliga saker. Men får vara med och få bygga upp, och så när man släpper ut, när man blir utsläppt och avtjänat alla sina år, då ska vi finnas där för att kunna hjälpa till ute i samhället. Så jag har varit i många år morsa varannan måndag på ett ställe. Och då får hjälpa till att de har blivit vanliga samhällsmedborgare idag. Vi ska komma in lite mer på Gud sen. Men jag tänkte, du nämnde att två av
sexarbetarna, de prostituerade, hade dött i dina armar. Mm. Upplever du att det sexuella våldet har eskalerat de senaste 10-20 åren? Jag vet, Silla, du har ju börjat fördjupa dig lite grann. Du har även jobbat i Egypten, va? Precis. Ja. Med trafficking off. Det är jättebra att du frågar det, för att det är ungefär 5-10 år tillbaka, cirka säger jag nu, så har våldet tagit till. Alltså det grövre sex. Vad tror du att det beror på? Alltså våldet har ökat? Ja, men de sitter och tittar på tv-nätet. De sitter och tittar på pornografi. De ser på alla med barnsexporren. Och sen så är det ju inte vanlig sex man ser på. Den är kunden som sitter hemma då, för hans fru har ju åkt iväg någonstans. Och det är väldigt synd om kunden. Oj, han är hemma ensam, han kan inte få sex. Och så köper man då en film. Eller går in på nätet och tittar efter. Och de tittar på den allra grösta. Om du går in, jag vågar inte titta på det. Men jag har ju själv blivit skadad, knivskuren och brännmärkt i underlivet. Och det finns även idag. Men det är grövre, det är hårdare. Man har hårdare grepp och man har samlaget på ett annat sätt. Det ska vara hårt. Så du tror det finns en koppling mellan porrkonsumtion och sexköp? Ja. Det är, för varför då ibland, jag har inte varje gång, men det händer ju. Då är ibland hemma, om nu han varit ute och nu har han suttit och nu tror kunden att han ska ha samma sak med den här tjejen. Och tjejen börjar opponera och säga, ja men jag har ju betalt för det här. Jag har ju köpt dig. Och då får kvinnan finna sig i det. Hon är ju maktlös. Jag menar, har du då kanske då 2-3 killar på dig? Så det är mycket grövre, och flickorna har sagt det till mig. Det är mycket hårdare idag. Men vad tror du att det beror på att det har eskalerat, att det är hårdare idag? Så det är det som visas på tvn, på nätet. Det är inte om det hade varit jag tror ju att det hade varit... Det är ju ingen sexualundervisning man visar. Så du tror att sexualundervisningen i skolan är en bidragande faktor till? Va? Hade man fått redan i förskolan reda på att barn ska inte använda allt som jag blev utsatt. Hade man redan i förskolan, som man, jag vet att man börjar på nu, det är mer rör inte min kropp, heter det ju idag. Det skulle ha börjat mycket tidigare. För barnen och föräldrar, och kom inte och säg att det händer inte hos oss. För det gör det. Det är överallt bakom de stänga dörrarna. Kan du eller du knacka på dörren, vi vet vad du håller på med, och kommer jag anmäla det här. Det gör man inte, man skäms. Som en vanlig medborgare. För den här kvinnan, den är paret när jag blev utslängd ifrån min låtsasmamma. Det här paret har säkert sett mig också. Sett att jag har gått och letat efter mat och sover ute. De visar civilkurage. De kom bort. Finns det inget civilkurage alls idag? När ungdomar får slå ihjäl varandra, skjuta varandra och så vidare. Det är precis som... Det är ondskan själv har bara krypit sig ner. Men de kom bort och frågade om jag ville ha hjälp. Och jag säger, då är jag så nedgången. Ja, säger jag. Och då tar de mig hem till sig och jag får det jag behöver då, mest med lite mat och kläder. Och de tar mig till en fabrik, en syfabrik, och frågar chefen där om jag får börja komma dit och lära mig att sy raka sömmar. Det var mitt första jobb. Och jag är så stolt. Och jag var så duktig. Jag sydde raka sömmar på örngott och handdukar. Och så får jag min första lön i ett litet kuvert som jag fick då. Ett litet kuvert, det låg min månadslön. Vem var det som var stolt? Det var jag. Det var jag som hade jobbat ihop det på ett vanligt sätt. Så jag ångrar idag att jag inte sparar kuvertet. Då hade jag lagt in det som min guldram. Det var min första lön. Och här fick jag lära mig att jag ska betala hyra, mat och lite kläder eventuellt.
Det var för mig bara att lära mig att hantera det. Men det är jag är väldigt tacksam över det. Men porrindustrin är extremt hård idag. Mm. Och jag skulle vilja sätta stopp överallt. Vi pratade i fredagnatt, så pratade vi just om det här. Hur gör man? Man är så liten, man kan inte göra någonting nästan. Men vad tror du rent konkret, vad kan man göra då? Jag menar porrkonsumtionen idag. Det, 10-åringar börjar konsumera porr idag. Ja. Och det blir bara grövre och grövre och grövre porr hela tiden. Vad kan man göra för att vända den här trenden? Finns det någonting man kan göra för att förhindra det? Ja, men vad finns föräldrarna i allt i det här? Så det är ju det att alla ungdomar och barn idag, de har en smartphone och porr, det är ju bara ett klick bort. Så det är det som gör att det blir så otroligt lätt. Men då måste man har ett ansvar som förälder, tror jag, att upplysa ungdomarna och skolan. Man får inte skylla allt på skolan. Mm. Bara allt för samhället. Ja, men vad gör samhället? Vad gör politikerna? Men vad gör jag som mamma och pappa? Vad gör jag som äger mitt barn? Mm. Att här redan som barnet får veta att man gör inte så här. Mm. Man går inte omkring med skjutvapen på sig. Men vi tiger, för det är så bekvämt. Du får en pad, du får en mobil och det är så bra barnvakt. Och så börjar ju kompisar emellan och pratar. Ja, men titta på den, de sitter och har det där med sex där. Vad tycker du om sexualundervisningen i skolan? Det är RFSU som köper den idag. Du kanske känner jag vet ingenting om den. Jag bara vet att hoppas den är bra. Det är det jag får hoppas på. Att det ställs på rätt sätt. Att jag som flicka äger min kropp och pojken ska äga sin kropp. Och man ska respektera varandra. Mm. Att samlivet som så, det har ju spårat ur. Samlivet mellan man och kvinna är ju jättefint. Mm. Och jag menar, varför gifter vi oss och varför skaffar vi barn? Mm. Jo, det är ju av kärlek, vi gör ju det såklart, va? Mm. Men sen spårar det ju då, så blir det slentrian i äktenskapet och så blir det si och så. Och så blir det, ungarna skriker, varför skaffar man sig ungar? Man vet väl att ungar skriker och grinar. Det vet man väl ändå om. Eller är man så blåögd så att man tror att det är så där gulligt som man ser på de här amerikanska filmerna. Det är bara att ta en liten bebis och så lämnar man över bebisen till någon annan. Men tror du att det finns något samband mellan ökad porrkonsumtion och våld i nära relationer? Ja, jag tror faktiskt mycket på det. Jag tror att det här våldet, eftersom jag själv har blivit utsatt med mycket våld och använt sexuellt och sedan våldet, alltså det är precis som, nu får du ursäkta mig, du som är man, men det är precis som, för det är oftast mannen som slår. Men alltså om inte mannen får reda på att du ska vara rädd om din kvinna, du ska vårda ditt äktenskap, du ska vårda kvinnan och så vidare. Men här är det, jag vet inte, har blivit snett någonstans. Men eftersom jag jobbar på gatan så hör jag ju och jag förstår att det är mycket det här med friheten, man ska ha frihet. Men att till en viss gräns. Man kan inte göra hur som helst. Mm. Men alltså då, spriten är väldigt lätt att köpa sprit. Det är väldigt lätt att köpa knark. Mm. De som jag har träffat på fängelset, de har blivit lindurar för att sälja knark. Mm. Så åker de i fängelset. Då ångrar man en tjej som, jag tror hon blev blind nästan, hon skulle pröva. Mm. Och det var en livsfarlig knark. Mm. Och en som hade sex barn, flera barn. Som man tog barnen ifrån. Mm. Därför att hon skulle tjäna in lite pengar och det var ju spännande. Vad är det då, fråga? Vad är det som saknas hos oss människor då? Vad är det som är så spännande bara för man ska börja och skada någon? Mm. Titta på. Ungdomar idag som tittar på medan någon annan kompis då skadar en kompis. Vad är detta? Mm. Och var kommer det ifrån? Och där hörde en taxichaufför som sa till mig så här. Ja, det är så mycket som händer. För varför finns det här som, nu får man inte säga så där, jag vågar knappt säga det. Men han sa i alla fall om de blir portade från vårt land. Mm.
att man drar med sig. Och då jag var någon flicka som sa det, att det var några killar då från ett annat land då, som trodde att tjejerna som går på Mönskinnasgatan, det är ju sådana tjejer som de är vana vid. De går man bara och tar och har samlag med eller våldtar. Mm. För hon har kort kjol på sig. Mm. Då var det detsamma som en inbjudan. Mm. Man ska ha helt täckt kropp. Mm, ja, ja. Jag jobbar med integration. Så... Ja, då vet du det. Så att då, det här är någonting som har kommit smygandes under många år. Det har inte kommit igår. Att sexet är mycket grövre. Och det hör jag väldigt ofta. Och... Samtidigt, en grej bara som jag måste få in där, för att jag är uppväxt på en bruksort. Och jag vet ju hur det pratades av helsvenska blåa, blondögda killar liksom, i 7:an, 8:an. Ifall en tjej, 13-14-åring, hade haft sex med en eller två killar, så sattes ju ryktesmaskinen igång och den tjejen dömdes ut som en hora i princip. Ja. Så att all heder och skamkultur skulle vara någonting importerat, det köper jag inte på grund av min egen uppväxt. Där jag vet hur liksom den svenska hederskulturen ser ut bland unga tonårskillar. Så. Mm. Även hur tjejer kan prata om andra tjejer. Man brukar prata om det här med dubbla standarder. Att de killar som hade varit med 3-4 tjejer och haft analsex när de var 14 år, de var ju hjältar. De var liksom kungarna av skolgården. Mm. Ifall någon av tjejerna hade varit med hälften, så var det liksom en person som dömdes ut. Ja, så att det här finns ju också i vår kultur. Så. Det gör det. Det du säger nu då, så i och med att jag har haft väldigt mycket samtal också. Mm. Och vi träffas oftast då i Klara kyrka som jag tillhör då. Och då är det en, jag kan nog nämna det, men här är det då bland annat en 14-årig flicka som kallades för madrass i skolan. Mm. Ja, det är också ett sånt där vanligt uttryck som fanns i svenska. Ja, och hon trodde bara, för vi pratade igenom, vi hade mycket samtal om detta. Och sen så kände hon sig billig. Man känner sig smutsig. Man vill inte det. Men man vill bli populär. Därför att man saknar någonting. Det jag har försökt att lyfta fram. Att man saknar kärleken från botten när man är barn. Mm. Man blir inte uppskattad. Man får inte de där om ömhetskramarna och sådär. Du är så fin. Och att man vårdar sin kropp. Men hon trodde då att för att vara populär var hon tvungen att lägga upp sig. Och då blev hon kallad för madrass. Mm. Och hon skämdes över det. Och så sedan så gick ju åren och hon blev efter i skolan. Och vi pratade om det. Och sen till slut så började jag peppa upp henne då. Att jag hjälpte henne under tiden här. Att träffa någon som kunde läsa in. Mm. Jag kan ju inte, utan läsa in det som hon har förlorat. Och sen så, hur gör jag? Är så smutsig under. Kan man skära, nästan skära bort under livet? Mm. Nej. Mm. Och där får vi komma ihåg att det svenska rättssystemet också har internaliserat. Att jag har ju tjejkompisar som har blivit våldtagna som inte ens anmäler det. På grund av att det finns för mycket vittnesbörd från människor som faktiskt har anmält. Och vilken typ av frågor det är som ställs i den typen av rättegångar. Det är när hade du en sexdebut, hur många sexpartner hade du, äger du, jag vet inte vad heter det, men så här, trosor med spetsar på. Och jag menar, väldigt många ingående frågor om personernas sexliv. Och det används sen för att misstänkliggöra dem. Hade du druckit den kvällen det här hände? Ja, har haft sex med flera partner samtidigt tidigare. Vilket gör att kostnaden för att polisanmäla blir oftast högre än den eventuella upprättelse som ett våldtäktsoffer. Hade i alla fall när jag växte upp, alltså, nu är vi 10 år bak i tiden, jag vet inte hur det ser ut nu. Men det är samma det är samma idag, för att man vill inte anmäla. Det vill man inte, för att man utsätts så, det är så grovt. Så där behöver man också, men där vet jag att det är på gång, så alltså, att man får börja och se. De som har förhör ska lära sig att hantera orden på ett bra sätt. Så man kan få tag på
vad är det egentligen bakom där, vad den är för flickan berättar, för att kunna ta vidare detta och kunna gå vidare i lagtext och så vidare, för att kunna göra någonting. Vi måste skydda, och nu måste vi också börja tänka lite bredare. Mm. Pojkar, det kommer pojkar, unga pojkar också. Mm. Och det har vi ju uppe hos oss på gatan. Det är transvestiter, och det kan vara den yngsta pojken var 12 år som vi fick bort. Mm. Men tror du att man kan se ett samband, du menar med tjejerna som blir prostituerade, så här, att det är brist på ömhet och kärlek och närhet när de är barn? Tror du att man kan se samma samband om man männen som våldtar, de männen som misshandlar sina tjejer, att de också under sin uppväxt inte får kärlek? Ja. Jag tror mycket av det som sker medan man föds och uppåt till man då börjar bli lite 11, 12, 13 år och blir mer medveten om sin kropp. Mm. Men i fredag natt så har jag med mig en som är barnmorska, en mycket driftig tjej som är med i mitt team då. Och hon berättar just att man som barn får reda på underlivet, vad det är för någonting. Om pojken ser ut så, flickan är så, man ska vara rädd om det. Men så får man ingenting veta. Och, som tidigare än 5 år har någon sagt till mig. Om man då blir använd i nederdelen av kroppen på ett fruktansvärt sätt. Och det inte blir någon stopp någonstans. Men du ser än idag så, trots min ålder, och än idag så är det så här att flickor oftast blir använda. Och vad är det som händer i familjen då? Vågar man ta tag i det? Du ser till exempel de här som i Tyskland var det bland annat den här familjen som hade barn som de ju inredde i en källarlokal. Och pappan använde barnen och fick barn med dem. Ja, det var Österrike var det. Ja, det var hemskt. Alltså det var riktigt äckligt. Alltså det är, och det är inte så himla länge sedan. Mm. Men ändå så kan vi höra idag, flickor som du nämnde, man låser in dem. Bordell för tjejer. Mm. Och nu så fick jag höra här, för inte så länge sedan fick jag höra, det är, det har varit en katastrof någonstans i ett land. Det är fruktansvärt illa. Det är flodvågor, jag vet inte allt, fattigt. Och där börjar flickor plockas. Hallikar är medvetna om det här. Plockar flickorna då från ett sånt område in i sexindustrin. Det kommer jag ihåg i tsunamin i Thailand. Just det, 2004. Ja. Där var det ett jätteuppsving för pedofilhallikar. För att det var så många barn som hade förlorat sina föräldrar i vågorna. Och då liksom pedofilhallikarna dit direkt. Alltså de är som myror, vet du, de kommer överallt. Mm. Och det var det jag skulle berätta. Precis tsunamin, då kommer polisen och säger till mig, nu får du ha specialvak, alltså, för nu är det många unga flickor, barn, som hallikarna eller pedofiler då kommer in i landet i Sverige. Mm. Och vi mådde ju jättedåligt, vi som team då, vi står ju ute hela tiden. Så vi har ju ingenstans där vi kan gå in, och händer en sån här saker mitt i natten när klockan är 1 eller 2 eller 3 på natten. Det är jättesvårt. Mm. Men jag har ju kontakter med polisen. Mm. Så där kan man ju få hjälp. Men det är svårt att jobba nattetid när det gäller den här mörkaste sidan utav vårt samhälle. Mm. För det är Manskillnadsgatan. För det är ungdomar som kallar Manskillnadsgatan för Djävulens gatan. Mm. Och jag kallar det för slutstationen för tjejen. Mm. För det är många som dör. Mm. Och vad gör vi då idag 2015? Vad gör vi för att försöka förhindra det här? Hur ska man göra med männen? Så det är oftast män som gör detta grova. Mm. Det finns kvinnor också, för allt i världen får vi inte glömma. Mm. Men det är ju övervägande män. Så jag har ingen tips. Däremot så har jag ju då träffat justitieministern Morgan Johansson. Tillsammans med Rut så gjorde vi 3 gånger har vi träffat honom och Almedalen och pratat med. Så vi håller på med förändringen av sexlagen. Och
i samband, och det har de sagt också då ska finnas med, men det vet man ju inte, politiker, de bara pratar och pratar, tycker jag, men det bara är så. Och sen så en politiker. Ja, hon är moderat, jag är vänsterpartist, så vill jag bara två från hela stan. Ja, och jag är så trött på alla politiker. Och då så träffade Morgan Johansson då, det hade jättefint, och då la vi in Eurut, och jag hade då gjort en plan om att vi skulle lägga in ett exitprogram i själva lagtexten. Morgan Johansson, han tyckte det var en väldigt bra idé, för då är det meningen att kunderna ska få ordentligt straff. Det ska inte vara som det är idag, jag slänger fram en 1000-lapp och så. Och går boten inte till familjen, utan man kommer undan hur lätt som helst idag, tycker jag alltså. Och sen så ska flickan, när det här sker, en razzia sker, då ska flickan tas direkt in i ett exitprogram. Mm. Det betyder alltså avgiftning, och sen så ska hon skyddas så man inte kan nå henne. Det är därför jag drömmer om mitt skyddade boende, mitt slott. Min herrgård heter det. Min herrgård vill jag ha. Och vi har pratat med, har jag en tjej som är med i mitt team och som jag är så otroligt tacksam för. Hon har jobbat och bott i Los Angeles och jobbat på Dream Center i många år. Där har också varit. Har du det? Visste du det då? Hela övervåningen är skyddat. Helt skyddad. Mm. Så henne, hon vill ha med nu, så nu ska vi försöka få ihop någonting. Hur kan vi få tag på en herrgård eller ett hus? Mm. Där vi kan ta tjejen direkt från gatan direkt till behandling. Mm. Mm. Du får prata, känner du så hela Fors? Va? Så hela Fors, vet du det? Ja. Hon är ju fin, hon jobbar lite med sig. Ja, just det. Men här är det svårt, därför att vi har ju Talita till exempel. Mm. Jätteduktiga, mycket, mycket bra. Men då kan jag inte ta dem från gatan till Talita. Mm. Därför att tjejen kanske är påverkad. Hon får inte komma till Talita och vara påverkad. Nej, det måste vara nyktra och rådfria. Ja. Mm. Så där förlorar man ju då tid. Mm. Det går ju bort mycket tid genom att ska hon då avgifta sig. Jag vill inte ha det så. Jag vill ha det som jag pratade med Morgan där, om kunna ta dem direkt på stället. För att ofta är det ju så att det är tjejer som man känner, men som till slut inte orkar. Mm. Men du, Elisa, skulle vilja fråga dig, för att du nämnde tidigare dels att en del av de här tjejerna som du har träffat kände väldigt stort självförakt, de hatade sin kropp. Du har berättat också i andra sammanhang om hur starkt hat du kände mot dig själv och din egen kropp. Men att i ditt fall så upplevde du andedopet som en rening av hela dig och en återupprättelse. Skulle du kunna berätta lite om den? Det var nog främst då när min andliga familj tyckte jag hade läst Bibeln ett tag nu då, och så sa de till mig att nu måste du förlåta. Och det var svårt. Det var det står ju i det står ju 51 eller vad det är. Det står ju i Bibeln om förlåtelsen väldigt mycket. Och det gjorde ont i hela kroppen. Så när vi bad då, med tre omgångar, så bad vi. Och jag kunde inte släppa det här hatet som jag hade då inom mig. Men sedan så när jag kom närmare och fick se, det var precis som jag fick se bilder. Då fick jag se, första bilden var när jag är 5 år. Och hur grovt han gjorde med min underkropp. Och jag bara ropar ut, förlåt honom, för han visste inte vad han gjorde. Mm. Och det hade jag fått lärt mig. För då hade Jesus förlåtit allt. Kan Jesus förlåta allt? Då måste jag, så jag gjorde precis som Jesus sa på korset. Förlåt dem, de vet inte vad de gör. Så gjorde jag det varje bild som jag fick. Mm. Varje bild. Jag bara förlät de 5 killarna som våldtog mig. En efter en, och tar upp gruset från backen och skrapar kroppen på mig. Jag bara ropar, skriker bara ut, och vi ligger på knä tillsammans. Förlåt dem, de visste inte vad de gjorde. Efter förlåt, sen så
sista bilden, det var min mamma. För jag förstår idag, så förstår jag att hon har haft det svårt. Hon kunde inte visa kärlek. Så då skrev, då var det samma sak där. Och den dagen när jag kommer till Herren, så kommer jag möta min mamma och min pappa. Det var så. Och sen så var det precis som den helige ande kom till mig. Sen har jag blivit ledd av den helige ande. Jag känner av den så väl. Han har hjälpt mig när jag skulle dödas. Då var det precis som den helige ande fanns med. Så, och likadant när man ska göra en sån här grej. Så innan ni kom var jag nervös. Jag är alltid stört nervös. För vad ska man göra, vad ska man säga och hur ska det gå? Men just anden, den helige anden, är jag så beroende utav. Varje gång jag är ute och reser, vem jag än träffar, så är den helige. Ber jag, kom nu helige ande, var över mig. Har jag svarat rätt? Absolut. Eller blev det en omskrivning? Jag tänkte fråga, vad innebär förlåtelse för dig? Jag tänker många som inte är uppväxta med det frikyrkliga språket kan ibland bli lite konfunderade när vi pratar om förlåtelse, som vi pratar om att vi lever ett liv i förlåtelse och upprättelse, och det är ju en total gestaltning av liksom så. Så jag tänker, när du säger att du har förlåtit dem som har gjort det här mot dig, vad innebär det för dig? Det innebar genom att jag gjorde det, så släppte min ångest. Det här krampen som jag hade här i kroppen på mig. Det var inga piller, ingen brännvin som kunde rädda mig från den smärtan. Den började undan för undan att avta. Så jag känner en frid inom mig. Jag kan bli fruktansvärt arg ibland. Och jag visar det. Och jag blir tuff ibland. Och jag visar det. Men just det här att ha levt i skam och skuld och förtryck, det har släppt genom förlåtelsen. Men jag har svårt ibland. Jag har svårt ibland att förlåta någon som har varit tyken eller någonting i den där vägen. Och då kommer direkt och vad skulle Jesus ha gjort? Ja, okej. Okay. Då faller man till föga. Ja. Jag tänker, du berättade att du har levt ett väldigt farligt liv, och i viss mån så lever du väldigt stundtals ett ganska farligt liv också när du är ute i de här miljöerna. Hur upplever du att Gud vandrar med dig i det här mörkret? Jag tror du kallade det för sista anhalten, eller djävulens gata, vad det var som kallade det för. Är det i det mörkret som Gud visar starkast ibland till och med, eller hur skulle du säga? Ja. När man är mitt i det allra svartaste, så finns ljuset där. Och flickorna som jag jobbar med, de säger också till oss som jobbar, ni är ljuset i mörkret. Och när man då känner det uppstår en situation som man måste känna, kom heligare, hjälp oss. För då kan det vara en farlig situation. För vi vet att det är kriminellt, vi vet att det är maffian som finns bakom. Vi vet att det finns vapen, vi vet också att det finns knivar främst. Och att det är mycket farligt, och vi får inte tro att det jag kommer och räddar. Så fungerar det inte. Och jag har haft de som har varit med som tror att det var bara att komma upp och ta dem ungefär sådär. Det fungerar inte så i en sån mörk gata som det är där uppe. Så att utan Jesus med oss och tro på, och alla som följer med upp, säger jag, det är väl fråga, är du kristen? Ja, lite grann. Jaha, säger man då. Ja, men hur gör du då om du möter en flicka som säger, kan du be för mig? Gör du det då? Ja, men tror du att du passar då? Du måste be.
Du måste vara med och kunna prata om att Herren finns. Mm. För varje flicka vi möter, för det mesta, 99,9% kan jag säga, har en tro. Mm. Eller inte har någonting. För mormor, farmor, en nära släkting, ber för dem. Mm. Senast i fredag natt, det var fredag dessen innan var det grejer som hände. Men i fredag natt, så den flicka som kommer ständigt, hon säger alltid, jag är så glad att jag har Jesus med mig. Jag är så glad att då det händer det hemska när hon blev så svårt missbehandlad. Jag är så Herren, jag kunde ha dött, men Gud han är med mig. Gud är med mig. Så då blir man så peppad. Alltså tjejerna, de peppar oss också. Ja, det är bara att ge hjärnet. Och sen tar det ju väldigt lång tid innan de kan släppa taget. De är ju tvungna att få in en inkomst. Och det är då jag har en som i mitt team som är yrkesvägledare. När hon är med då kan man pusha på. Kan du försöka hjälpa henne med och se vad hon ska kunna få hjälp med. Alltså det här tar tid. Men vi har alltid en bön innan vi går ut där vi är i vår lokal. Och vi har förberett allting som var med oss. Och alltid så ber vi. Och vi ber utifrån Efesierbrevet 6:10. Det är jätteviktigt. Det är vapenrustningen. För nu går vi upp till djävulens gata som vi säger. Och det gör vi när vi kommer dit upp. Och så ställer vi upp vårt bord och så har vi vårt lilla värmeljus som lyser hela gatan där vi står. Mm. Upplever du att det kanske till och med är lättare att förklara för en människa som lever ett trasigt och utsatt liv att den är älskad och att det finns någon som vill leva i en nära, intim, kärleksfull relation med en, än vad det är när du möter vad ska vi kalla det, vanliga liksom, sekulära svenssons liksom, som har sina jobb och sin liv och, alltså så här, upplever du någon skillnad i när du möter de här människorna som lever med väldigt tuffa liv eller är det om jag förstår din fråga rätt det är ju att tjejerna har ju tappat sitt värde som människa egentligen. Hon betraktar sig som värdelös. Och just det här att vi får inge hopp varje gång, varje fredag natt vi är ute. Vi får inge hoppet om att du är värdefull. Du är skapad för att kunna göra något helt annat än detta här. Jag vet ingen under alla mina år som har sagt att det är det bästa jobb jag har. Utan man förbannar det här jobbet. Man hatar jobbet. Jag spelade när någon kund använde mig till sex. Då spelade jag med hela tiden att det var skönt. Och så säger flickan också. Hur ont det än gör. För skälet till min fråga är att jag tänker mig att det borde vara svårare att kunna så här, hantera att någon som du kommer fram till och säger att du är älskad ifall du inte ens kan relatera till den känslan än vad kanske någon med lite mer vanlig sund uppväxt har. Men när du berättar så låter det som att de har en öppenhet för att ta del av det hopp som du erbjuder eller förmedlar. Ja men det gör de. Ja. Alltså, då jag har ju lärt känna dem så pass mycket. Alltså då får vi inte glömma, det här med Schengenavtalet. För lagen kom ju 99 att det är förbjudet att köpa sex. Men det är tillåtet att sälja sig. Samtidigt så kommer Schengenavtalet där fri rörlighet inom hela EU. Och det här är ju någonting som är av ondo, inte för oss vanliga, men för handikan så är det väldigt bra, tre månader, och så sedan, hur tror ni då att förflytta sig inom EU då för att betjäna sexan, vara till för sexanden, att komma tillbaka, alltså man tappar sin kvinnlighet, man tappar någonting.
Och det är där jag möter också då. Och det är därför de säger, till 99% vet alla om vad jag varit med om. För det sprider sig som en löpeld mellan flickorna. Mm. Morsan, hon har också varit där. Mm. Morsan vet. Mm. Så det är inte så mycket när det kommer en ny tjej. Då kan då kommer, morsan kan du komma och berätta vad du har varit med om. Det, mm. För då kan den också få hjälp. Mm. Kan du, så ska jag också kunna, brukar de säga ibland. Mm. Men det tar tid. Mm. Det tog ju tid för mig också. Mm. Men jag vet ju att det finns möjligheter. Jag säger till, det finns möjlighet. Mm. Vill du, ska vi hjälpa? Jag kan hjälpa till på det sätt vi kan hjälpa till. Mm. Inte erbjuda jobb och bostad och allt det. Det kan vi inte göra. Mm. Men vi kan erbjuda hjälp för att fortsätta och gå vidare i samhället, i livet. Mm. Och där var jag, måste få berätta en rolig grej. Det var två stycken, de jobbade ihop de två. Mm. När det då några år sedan, det var förra året eller någonting. Och jag hade känt dem länge och de är så fina. Och de var inte några sådana här drogare mycket, utan lite grann kanske man hade för att man skulle känna sig mm. lite avslappnad. Men bara lite. Mm. Och jag peppade dem och sa, ja, men vad vill ni för dem? Ja, men då sa den ena, då, ja, men jag skulle jobba med kläder, jag skulle jobba med det, jag skulle öppna en modebutik, och så berättade den andra då, ja, hon vill göra det. Och sen helt plötsligt så jag sa, ja, men om ni nu verkligen vill det här, då är det bara, det är bara att sätta fart på det. Ni kan, ni är duktiga, ni är snygga, ni är fräscha, ni är superintelligenta. Se till att göra någonting åt det här nu. Mm. Okej, morsan, vi försöker, säger de då. Mm. Sen dröjde det kanske ett år. Mm. De kom inte. Och då sa jag till teamet, men det är två synkompisarna, de har nog dött nu. Det tar jag alltid för givet, det är en vanlig grej för mig, att de är döda. Mm. Och helt plötsligt, en fredagnatt, så ser jag dem långt. Men hörni, titta där, är det inte de som... Jo, men och jag kutar ner som en tok. Så kutar jag ner emot dem och säger, men är ni inte döda? Jag trodde ni var döda. Nej, inte döda. Vi har hört på vad du sa. Så jag läser till farmaceut nu och den andra läser till hudterapeut. Så nu när vi är klara med våra utbildning, kommer vi upp och hämta dig, så ska vi fira med lite mat. Det ser du. Så du. Och den annan också som kom också, och hon, och jag hade inte sett henne på länge, jag kände knappt igen henne. Hon var så otroligt fräsch, hon var så nedgången. Samma sak, du kan, och så pratade jag, ja men du, ja men jag har fått resa mig upp ifrån skiten, och det kan du med. Ingen äger din kropp, du äger din kropp, och så håller jag på. Och så kom, för en bil som kom då och stannade på ett konstigt sätt. Och så var det en kvinna, en liten hund. Och så kom hon och föll på knä för mig. Och jag tänkte, och jag, men det är ju, nej det är inte hon, tänkte jag. Hon föll på knä framför mig. Morsan, och så räckte hon, du har räddat mitt liv. Gud och du, ni har räddat mitt liv. Ja nu, ni, du sa att jag skulle göra det. Idag så har jag egen salong. Idag är jag egen företagare. Idag är ingen sprit. Och jag har en egen hund och jag har en egen bil. Och en egen lägenhet. Halleluja, skriker vi då. Hörrni, jag tänkte vi skulle börja runda av. Men jag tänkte, Silla, har du några frågor eller reflektioner? Oj, jag har jättemycket frågor, men vi kan nej, men kör. men oj, vad ska jag säga? Jag har jättemycket tankar om allt det här egentligen. Men jag tänker mest alla som sitter och tittar på det här och liksom känner sig väldigt berörda av det här. Om man känner verkligen att man skulle vilja göra någonting för att hjälpa dig eller hjälpa de här tjejerna som är med alla de hemska sakerna. Finns det någonting så här konkret som man kan göra om man känner att man vill göra någonting? Ja, det är konkret, det är att sätta in pengar på det här kontot som det här tyger, det här kortet. Mm. Och på baksidan på det här kortet så står det man kan ge.
det här har jag räddat en flicka med de gåvor som kommer in. Så nu bara för knappt en månad sedan, en skyddad tjej som jag gett och hon har fått en egen lägenhet. Och nu har vi genom gåvor så har vi rustat upp hela hennes lägenhet. Hon är superglad. Mm. Så där kan man verkligen sätta in pengar så det går alltid åt. Jag håller på med en tjej just nu med hennes tandstatus. Mm. Hade inga tänder överhuvudtaget. Men för att få hennes tandstatus så blir det okej. Och hon ska kunna komma till en arbetsgivare på en intervju så ska hon vara fin i munnen. Det finns planer och det här är långsiktigt arbete som görs. Mm. Så jag är så glad. Jag har hjälpt dem som har fått körkort. Mm. Hjälpt dem som har, för att kunna arbeta så måste man ha körkort. Och det är ju sånt som då pengarna går till sånt. Inte till mig. Mm. Utan jag tar aldrig något betalt. Jag tar aldrig arvode när jag är ute och pratar. Icke ett öre. Mm. Men vill du skänka en slant, säger jag, så gör det. Vi skriver swishnummer och bankernummer i beskrivningen på den här YouTube-länken också, samt när vi delar det på Facebook. Ja, så det är det som du frågar. Mm. Vad kan jag? Ja, bor du i Stockholm eller i närheten in i Stockholm så kan du komma och få tag på mig. Och sen får vi sitta och prata igenom vad det är som gäller för att följa med upp på gatan. Mm. Det är inte bara att tro att man kommer med upp på gatan. Utan vi har restriktioner, vad heter det, restriktioner. Mm. Vi vill inte att du ska komma dit och tro att du är Tarzan, brukar jag säga ibland. Och gärna att du har en tro. Har du en tro på Jesus, då kommer du långt. Mm. Mm. Men avslutningsvis då, Elis. De av våra tittare som sitter och kollar på det här och lyssnat och tänker, hur kan du tro på en alltigenom god och allsmäktig Gud efter allt som du dels själv har gått igenom, men även det du möter varje fredag när du är ute på djävulens gata, som du säger? Ja, utan Guds tron, utan att jag fick mötet med Jesus, så hade jag ju aldrig varit där jag är idag. Jag litar blind på att Gud finns, och han finns, och han är en allsmäktig Gud, som du säger. Det är han, för han finns med ute på Malmskillnadsgatan, han finns med i det allra värsta som kan hända, och han finns med, och jag känner mig trygg och lugn. Så att genom att jag fick mötet med Jesus så har min tro stärkt. Han har helat mig i både ande, kropp och själ. Jag har varit döende en gång och fick livet tillbaka. Så jag tackar Herren för allt. Tackar för de smärtorna. Därför att Herren har varit med och lyft mig upp mer och mer. Och jag är säker på idag, min tro är så stark, så att det här jag gör idag och har gjort i så många år nu, 25 år. Att det gör att jag vet att Jesus finns med. Han finns med för att vi ska kunna rädda fler människor. Jag har en stor tro på att en Gud finns. Han är allsmäktig. Amen. Amen. Amen.